För första gången den här säsongen så lyckas Malmö Red också vinna två matcher på rad. Det var väl en befrielse? Ja, jag tycker vi har haft perioder under säsongen när vi har spelat bra nog för att vinna två matcher på raken. Då kanske vi inte spelar fullt så bra som vi har gjort tidigare, framförallt inte spelet med puck. Men däremot var ju offerviljan väldigt, väldigt bra idag. Det tycker det är det som gör att vi ändå kan vinna ganska komfortabelt. Om du summerar matchen, vad säger du då? Jag tycker första perioden är helt okej. Passningsspelet är inte så bra som det borde vara, tycker jag. Bra powerplay, jättefint mål. Mattias Persson var framförallt väldigt het i första, tycker jag. Skapar mycket, även på egen hand och sådär. Andra perioden så tappar vi initiativet. Vi slutar forechecka. Deras backar får enkelt att spela upp. Vi hamnar under lite tryck. Men återigen tycker jag vi är strikt i egen zon. Vi spelar vårt försvarsspel som vi vill. Vi offrar oss, vi ligger rätt och vi krigar på. Och rider ut den stormen lite i andra. Sen i tredje tycker vi att vi tar tillbaka initiativet. Vi har många chanser att avgöra matchen innan vi gör det till 3-1. Så att det kändes rättvist totalt sett. Sa ni något speciellt inför tredje? För jag tycker det förändras lite, eller ganska mycket scenförändring inför tredje. Ja, men det var just det att vi skulle vara snabbare till puck, flytta pucken bättre, bättre passningsspel och vara i rätt positioner så vi kan spela där vi vill vara, så att säga. Det tycker jag blev mycket bättre. Det var väl den stora skillnaden mot andra perioden. Plus att forechecken varit mycket, mycket bättre. Forwards gick hela vägen, tacklade och satte press på deras backar så de inte fick spela upp så enkelt, och då får vi tryck på ett annat sätt. Era defensiva forwards gör ett stort jobb. Jag tänker på Kim Rosdahl, Kristoffer Forsberg. Ja, det är otroligt kul med två unga killar som kom in och spelar så bra i en sån här viktig match. Det betyder mycket för framtiden, tycker jag. Tre Malmö-killar får göra mål också. Är det någonting du tänkte på? Ja, jag fick frågan innan vem de trodde skulle vara het. Och min erfarenhet är att just Malmö-killarna brukar vara extra bra i de här matcherna mot Rögle. Och jag fick ju rätt att både Mattias och Jens gjorde mål. Jag nämnde dem faktiskt på någon intervju här innan. Jens har börjat göra en hel del mål här på sista tiden. Ja, det känns som att han passar bra ihop med Johan. Johan står ju för mycket fysisk kraft och fart i egen zon. Så att de får ganska korta anfall och kan koncentrera sig mer lite på anfallsspel. Och det är ju en starka sida, den offensiva delen. Har just Johan Ivarsson börjat hitta tillbaka lite till det spelet han hade på försäsongen? Ja, det tycker jag absolut. Jag tycker han har varit på gång ett bra tag här. Och framförallt spelar han ju mer, vad ska man säga, utifrån de förutsättningarna som är i varje match. Så att idag var det kanske inte läge att göra de här snygga dragningarna och hitta de här superpassen. Utan han har ett bra enkelt första pass. Han sätter stopp i spelet i egen zon och flyttar upp spelet i anfallszon där vi får tryck. Och det gör han fantastiskt bra. Inspirerande att spela inför 12 600. Ja, det var inspirerande att stå på bänken. Jag kan tänka mig att killarna fick lite extra kraft, framförallt här i slutet när vi krigar för Holunden.